walking down the avenue. All of me wants you, wants you. You have been here in my dreams. Please come make my dreams true. Kallar för Container Club, är det för att ni spelar så sopigt? Ja, nej, det är inte väl, inte bara, nej, nej, men jag vet inte, namnet har någon härkomst utav något skojigt namn bara, det är det enda tror jag, faktiskt. Container, innehålla... Ja, innehålla rock'n'roll, alltså, det är ju där det gör alltihop, eller det vi spelar. On solid ground, in search of truth, we're standing lonely, with minds confused, in narrow streets, I walk with you, in this dream, it's me. Skitaskiga omständigheter, regn och publik som regnar bort och pian som har pågått hela sitt. Men det uppstår en sån här känsla runt som var bland det bästa jag någonsin har upplevt i mitt liv. Alla som var inblandade greps av sån här konstruktiv helig vrede. Va? Vi ska fixa det här trots att alla gudar är emot oss. Och det gjorde vi, va? Europaturné som vi organiserar själva. Vi jobbar på ett skivbolag och såna här saker. Det känns som vi har den energi som alltihop det här gav oss. Den, det slutade med att man hade ännu mer energi när det var över. Det var ingen urladdning som tog slut, utan det bara växte.